göra videoblogg. Mm. Vad ska jag säga då? Att nu har vi historia. Och sen har vi rast i flera timmar. Eller? Ska du bobbla sen? Ska du? Vad ber jag då? Och där borta kommer B, filma B. Så här är så kul, vänta. Fråga så här, ska du bobbla sen? Ska du bobbla sen? Ja, vi är videobloggar. Oj. Ja. Det här är Emma. Och Louise och Bea. Ja. Ja. Så kan det gå.